Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist TV. Vi tar en klassisk traditionell påsköl från inget mindre än Jämtlands bryggeri. Och vad gör inte det och gör inte det? Nu har vi den. Påskebrygg, 4,5%. Överbalanserad el med lättare maltkropp och balanserad läska. Och på bolagen till så är det maltigt och så skulle det vara... Vad var det då? Det var knäckebröd, torkade aprikoser. Och så är det ju en fristöp som gapar i bakgrunden, jag åker inte stänga av. Så blir vi kopera här på den här, men skit i det. Ja, men det är lite så. Så vi får helt enkelt se vad det landar på. Så, och mitt eminenta jämtglas. Så här tycker jag en väldigt mörk lager när det är en ale, men jag ska bara säga att poängen var att det här är så typiskt jämtans bryggeri, men det är inget fel med det. Jag bara ska bara förtydliga det. Jag tar till sån där så. Så. Ja, vi doftar. Jag har lite knäckebröd, lite nästan, ja, lite len, lite, inte karamell, men kan det vara med len och sen som aprikoser kanske. Mm, så. Man känner den engelska hunden, malten. Ja, det var bra. 4,5 till värden. Inte jättehöjda, men jag tycker det var bra lager. Så kanske till maten eller inga konstigheter. Ja, lite så. Men det var bra muffin, det var skön, alltså den var god alltså. Jag hade inte räknat med den. Jag tror de har ju en annan också som är röd. Den här gul alltså. Den köpte jag förra året, men jag köpte inte den. Och jag hittade inte röda i år så. Men den här var bra, den var god alltså. Jävlar, fint. Hinnade jag in på bolaget på någonting, jag fanns köpa den till. Den var fan toppen, kul. Ja, nej, men väldigt skön och lätt rucke, men ändå lite tyngd där på något sätt. Perfekt, jävligt bra. Jävligt bra. Det här är en riktigt god påskö alltså. Tycker jag tänker mig att ta den till... Ja, men kanske till sibblarna, bara bryta ner lite i smaken och smakbalansen där, till exempel. Ja, men jävla god alltså. Fan, det här var jag förväntat. Jag har missat den här på 3 år, tror jag. Ja, men jag gillar det. Spontant bara för att det är klappost till jämfört med grip 4,85 för. För att den har någonting som många av dem inte har. Så, klappost och skål har gått för.